Grace, vet in i skog. Jag visste det. Idag så kommer vi köra annorlunda video. Vi kommer spela prop hunt. Och jag har min syster med idag. Tjenare. Så det är prop hunt. För er som inte vet vad det här är, så är det i princip kurragömma. Fast man ska vara typ olika objekt. Och man kan byta objekt och springa runt och bara gömma sig. Jag spelar på toppen. Och jag är där nere. Dags, du bara skjuter alla tunnor. Det är jag alltså. Du har ingen tunna. Tunna på riktigt. Ja, jag kommer. Ja, bra. Han gav upp. Jag undrar, jag vet inte vad man kan vara för objekt. Jag hittade honom. Jag blev va. Kom, vi gömma oss nära med varandra. Här snyggt. Åh, det här är vin, det här är fin. Katja. Oh my god. Oh my god. Ta honom inte rädd, ta honom inte. Var är han? Han är där. Jag dog. Du bara tittar på. Jag kommer då först. Först direkt och av alla. Ja, men. Klarar du det? Jag vet. Varför blev han inte flashad? Okej, tjena, gå på bort på håll. Ja, men fy, varför ser du så bra? Den är också riktigt. Men varför gör du så? Kolla vad han skjuter, alltså man kan inte skjuta någon. Spring! Nej, kolla på. Han klarar sig. Men han har inte märkt att han har skjutit. Han har inte märkt att han, man kan vara en pipé. Oj, jag knuffar. Hello, oj. Kolla, jag har en kompis. Jag stökar till allting. Jag är en kudde. Nej, det kommer komma. Fusk, du kommer komma flera. Jag vet min mening. Okej. Jag dog direkt. Nej, kolla. Han var direkt. Varför dör jag direkt på dig? Jag ska... Men jag vill inte dö så fort. Det är sämst. Jag kolla. Man visste inte att han kan bli där. Nej, inte under. Grace, vet. In i skog. Jag visste inte. Nej, klar. Han rörde du dig. Gömbyt. Jag kan inte. Nej, jag måste få kontroll på dig. Nej. Nej. Jag kommer dö. Gå längst ner på kampen. Nej, han såg dig. Nej, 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 nej. Nej. Gå ut, gå ut, gå ut. Nej. Jag fick dampa. Nej, kom inte till mig. Nej. Är det två då? Bara stanna där. Vart gick han? Kolla på kartan. Stå still. No panic. Don't panic. Nej. Ändra det. Ja, men jag skojar. Nej! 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 Ställa inte bra. Nej, han vet hur du ser ut. Nej! Han vet inte. Nej! Nej, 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 nej. Har du flash grenades? Du har en. Nej, har jag. Du har tre decoys, liksom. Nej, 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 nej. Ja, men decoys, jag kan inte rotera dig. Jag klarar mig! Nej, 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 nej. Vissla inte. Nej, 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 nej. Nej, jag är inte någon. Jag dyker. Nej, så tjock. Nej, och det är inte till dig.
Nej, nej, jag hjälper min kompis istället. Jag offrar mig. Åh, kyliga det är. Åh, jag krockar. Jaha, jag kommer in. Åh, spring, spring, jag spring, jag spring. Titta på dem, det är era tjockis. Han kommer skjuta dig. Nej, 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 nej. Nej, du dödade mig. Varför är alla träd? Nej, nej, bit. Jag måste byta andra sidan. Spring. Det här ser ju suspicious ut. Ah, I got you! Det är en till. Men hur? Vad är du? Jag är den här. Jag dog direkt. Så. Så. Mina damer och herrar. This is the winning position. Alltså kolla på mig. Du har dött. I'm just saying. Yes. The winning position, I'm telling you. This is it, ladies and gentlemen. Men flytta på dig. Vad gör jag? Nej. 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 Alltså. Jag visst. Jag håller på att flasha honom. Nej, det var kylig. Vet du när jag var på att flasha hans ingen huvud? Ingen panik. Äntligen vann vi. Jag klarar det. Det är det du. Det är någon där. Det är någon. Ja! Jag spring, spring! Nej, nej, göm dig! Okej, göm dig så. Yes! Jag kan göm dig och åker själv. Han missade dig! Han bara, den kusten är klar. Han bara, shut up. Oh, no. No! Jag ska stå till. Jag kommer. Är du klar? Va? Vad dålig han är. Vad är du? Fy vad kyligt. Nej, han kom. Jag klarade mig. Nej! Nej, nej, jag är inte. Jag kom inte till mig. Nej! Men kolla vad du gjorde. Vad var det du? Jag såg exakt mig. In där, ja. Alltså upp direkt. Ja. Och göm dig bakom typ där i mitten. Nej. Här, där, på den, så ja. Runt, bara gå runt. Ta det lugnt, bara runt, du är så liten. Ja, exakt så. Ställ dig där igen. Där, så, nu har du koll. Kom inte hit. Nej, Exakt så. Han gick in så jag hoppade ut. Han gick på. Nej. Nu du, take it easy. Take it easy, my friend. Nej. Ja, men då var det allt för den här videon. Hoppas ni tyckte om det. Om ni gjorde det så får ni lämna en like och skriva på kommentaren att vi vill ha mer. Då kommer vi lägga upp mer. Yes, ni får det så bra. Hej då. Ciao.